Jag saknar Laura så himla mycket. Alltså mamma, hjälp mig! Du är min! Mm. Aldrig mer så här länge utan varann. Aldrig mer. Nej. Hej! Nej! Såg ni det där? Det är klart de såg det. Alltså jag sa precis till henne innan, kan du inte bara vara här och säga hej, hej? Hon bara, nej, skulle göra någon så här vansinnig entré. Kolla, kolla vad som hände. Är du okej? Ja, jag är okej. Måste nästan ta en repris på det där. Vi är på vårt hotellrum. Och tappade allt nu. Harry ligger där bakom. Harry, kan du i alla fall säga hej? Hej. Han vill inte filma idag, så att han slipper. Ja. Ja. Han får liksom en liten paus från kameran. Mm. Istället ligger han med min gamla telefon. Ja. Men vi ska hitta på lite saker idag. Ja. Kolla. Här. Min skolväska är helt trasig. Mm. Och den går sönder mer och mer varje dag. Och du har redan hittat en ny. Ja, det har jag. Eller jag hittar flera nya. Men de är nere i Riviera shoppingcenter. Ja, så vi ska gå dit. Sen är det en annan grej som du hittar på en affär. Solglasögon. Ska vi börja med det då, för det är längst bort. Ja, det gör vi. Hej då Harry. Hej då. Hej då kameran också. Hej då kameran. Vår förra video var en back to school vlogg. Vi har gjort såna varje år sedan vi började skolan. Ja. Och förra åren så har det ofta, jag kan inte prata. Förra åren så har det ofta varit en liten så här shoppingdel i de där videorna. Ni får något nytt till skolstart. Och i år kände vi har allt. Ja, fast när vi började skolan så upptäckte vi att vi inte alls har allt. Ja, så vi är på väg till min favoritaffär här i Portugal. Nu? Säg ja. Ja. Ficar assim uma distanciazinha. Är det dem? Ja. Snygg. Harry, råkade jag sönder dina. Ja. Och det är väldigt soligt. Mm. Alltså jag älskar ju den här butiken. Jag lyckas alltid fynda här. Kolla. Vad är det som hänger där? Samma klänning som du, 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 du. Ja, nej, men jag fyndar alltid här inne. Ja. Speciellt klänningen. Ja. Men okej, då ska du köpa dem där. Mm. Du har egna pengar. Ja, det har jag. Och de kostar så mycket som... 5 euro. Jag har exakt så mycket. Snyggt. Gå och betala. Ja. Nu kommer vi tillbaka här vid vårt hotell. Alltså allt är ju väldigt nära i Carcavelos. Ja. Den lilla förorten där svenska skolan ligger. Och där vi just nu bor på hotell. Ja. Ja. Men gud, vilken lång utläggning det blev. Sorry. Här uppe är då hotellet. Oh, och nu blåser det. Hoppas att ni hör mig. Där är hotellet och här, precis bredvid, ligger då Riviera, oj, jag kommer med, Riviera shoppingcenter. Och där har då Alma spanat in en affär med ryggsäckar. Ja. Ja. Åh, vad kallt och skönt. Ja, aircondition. Här.
hittat lite olika ryggsäckar. Ja. Alltså det är nog smart om du väljer redan här, för att de står ju riktade utåt. Ja. Och vad roligt, det ser ut som att både du och hon ska välja ryggen. Hon bara, vilken ska jag ta? Vilken ska du ta? Alltså jag vet inte. Alla är jättefina. Surfers Paradise och så står det i California, det är lite fel. Man vill ha Surfers Paradise Portugal. Ja. Nature is the greatest artist. Den var ganska fin. Den är fin. De är stora. Den här vill jag inte ha. Nej, okej. Okay. Den här vill jag inte ha. Det är så här. Den här är för mycket hjärta. Den där, den ser ut som Harrys tröja. Den där, nej, ingen här uppe. Då är det liksom den, den eller den. Vi går in och kollar på dem då. Ja. Mm. Jag tror att det är han som jobbar här, Alma. Mm. Hola. Hola. Vos falar inglés? Little bit. She wants to buy a rucksack. How nice. Är den stor? Den är jättestor. Men den är snygg. Ja, oh, man kan ju göra det så här. Ja. Så. Ja. Den där ser väldigt rosa ut. Ja. Ja, men inte här bak. Ja. Och jag börjar nog gilla California. Ja. Och sen har jag den här som är lite färg. Ja, den var lite rolig. Ja. Det här. Vilken ska det bli? Okay, det ska inte bli den. Inte nature is great. It's the greatest artist. Alltså mamma, hjälp mig. Ska jag stänga av kameran då? Ja. Ja. Har du haft det bra? Mm. Kan du lägga undan mobilen? Mm. Alma, skulle du komma? Du ser min nya rygga. Mm. Oh, wow! Visst är den fin? Och kolla vilken söta kanin är! Jo, den är jättecool. Det var inte så lätt att välja. Förstår. Och du är lite så här skärmig. Mm. Och lite trött på kameran. Förlåt, nu filmade du dig fastän du skulle slippa kameran. Mm. Förlåt, Harry. Okay. Nej, inte ta upp den där igen. Vi behöver gå och käka. Det värsta med att bo på hotell är faktiskt att man äter ute hela tiden. Jag tycker att det är så jobbigt och jag saknar verkligen hemlagad mat. Jag med. Jag saknar till och med att laga mat. Ja. Ja. Men det finns något vi saknar ännu mer. Pappa och Pepita! Och imorgon kommer de! Ja! Äntligen! Äntligen, äntligen! Alltså, vi har längtat ihjäl oss. Ihjäl oss. Det gör ont i hjärtat. Jo, det är fysisk smärta. Det är fysisk smärta att sakna någon så mycket. Ja. Helt galet. Men snart är de här. Ja! Och nu tappade jag bort mig, jag vet inte vad jag skulle säga mer. Jag behöver äta. Jag bara... Är det någon mer som är hungrig eller? Ja. Vart ska vi gå då? Jag vet inte. Thank you.
Det är en ny dag och vi har flyttat till ett nytt rum. Ska du visa runt? Ja. Här har vi vårt lilla vardagsrum, TV. Ja. Det är även ert sovrum. Ja, precis. Här sover jag. Alltså här är, eller vi kommer sova där. Här har vi lite så här snacks. Här. Mitt och Harrys lilla snack för kvällen. Och här är Laura snack. Ja, det är ju därför vi har bytt rum. Ja, precis. Alla får inte plats i det lilla rummet. Så här går man här. Så har vi badrummet. Här går man här. Här kommer man in. Ja, ja, precis. Här är badrummet. Vill ni se det? Här kan vi se det. Badrum. Oj, vilken läskig belysning. Är det? Ja. Jaha, okej. Okay. Här kommer då mamma, pappa och Laura sova. Och så flyttar jag mig hit så blir det lite mindre blått. Precis. Och det här ser ut som det rummet vi bodde i, ungefär. Ja, typ exakt. Förutom att det är en annan säng. Hur känns det nu då, att de kommer? Alltså, jag är så pepp. Jag vill bara lägga mig och sova. Och sen kan jag vakna imorgon och sen kan jag bli Victor på bit. Tror du att de hörde vad du sa? Nej. Vi var lite väl exalterade igår när vi bara, de kommer imorgon. De kommer jättesent. Ja, så vi kommer liksom inte träffa dem. För jag och Harry kommer ha gått och lagt oss då. Mm, de landar 22:20. Och det är skoldag imorgon. Så att ni kommer sova när de kommer fram. Mm. Men... ni har bett om att få bli väckta av Laura imorgon. Ja. Ja, det var det du sa. Bi, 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 Victor, bi, bi. Tror du att de hörde? Kanske. Hörde ni? När Alma sa det. Kommentera nedanför. En hel vecka utan pappa och Laura. Hur känns det? Sjukt. Jag saknar Laura så... himla mycket. Vill du också att hon ska väcka dig imorgon? Ja, hon får väcka mig först. Nej, hon får väcka mig först. Hon får väcka mig först. Men ni sover ju bredvid varandra, eller kommer sova bredvid varandra. Ja, men hon kommer ju liksom komma till någon först. Ja, du får lägga henne i sängen så kommer hon krypa till mig. Hörrni, vi får se hur det blir. Okej då. Men ska vi stänga av kameran nu i alla fall? Ja. God morgon, älskling. Ska du väcka Alma och Harry? Ja, det är lite mörkt där. Ska jag gå och öppna? Hon har med tandborsten om ni behöver borsta tänderna. Alltså, hon är lite... hon har varit ifrån er så länge. Har du inte sovit då? Hon var helt förvånad när hon såg mig också. I natt. Det var jättekonstigt. Det var ju så tomt i den där pita. Alltså, jag förstår inte. Nej, men aldrig mer så här länge utan varann. Aldrig mer. Thank you.
Nu släpper jag henne aldrig. Du är min. Alltså det var så fantastiskt när vi kom i natt. Ja. Alltså jag grät. Ja, jag vet. Så, åh, vad jag längtat. Nu simmar hon iväg här. Det var så bra att komma fram när Alma och Harry sov. För att det gjorde att hela situationen blev så här lugn. Laura fick tid att bara liksom mysa med Joanna. Och komma till ro. Och sen på morgonen, då var det också så här lugn stämning. Ja, men alltså jag var rädd att de skulle bli så här hysteriska. Och bara, Laura! För de har längtat så mycket. Men det blev väldigt bra, för de var så nyvakna. Ja. Ja, det blev jättebra. Hur känns det för dig att ha kommit hit? Känns det som att du har kommit hem? Eller att du har lämnat ditt hem? Åh gud, vilken svår fråga. Det känns som att det här är en del av mitt hem. Innan jag landade så kändes det som att så här, gud vad härligt att få komma till en annan plats och få typ så här fortsätta sommaren. Och sen så när jag landade så bara, ja just det. Det var så här det var. Men det är väl bra? Ja, det är bra. Det är bra. Det är positivt. Jag gillar att vara här. Jag tycker det är mysigt här. Det är flera som har frågat om Laura kommer gå på samma dagis. Ja, det kommer hon. Mm. Men vi låter henne landa i några dagar först. Barnen är ju i skolan idag, men det känns så taskigt att köra iväg henne efter den här natten. Mm. Och sen försvann ju hennes väska. Ja. Hennes väska blev kvar i Stockholm av någon anledning. Bagagehanteringen fungerade inte. Så den kommer väl under helgen här. Mm. Och våran bil, den är fortsatt försenad. Den kommer kanske i mitten av september. Exakt. Så vi får se hur vi ska klara oss utan bil. Men det blir spännande. Det blir mycket spännande. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp. Eller ner. Kommentera, ställ frågor. Ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då. Hej då.